Grabbar. Hallå. Vad händer? Går inte du på diet? Marbella. Fett gott. Vad snackar du om? Marbella. Var du såhär vart? Okej, då ska vi ta och käka pizza och hamburgare. Och massa gott. Så fint! Vad är det du säger till konstigt nu? Ja. Vad ni beställde grabbar? Yes, allt! Allt som fanns med liv, allt, vi har beställt allt. Faktiskt, vi har beställt allt. Alex, få se formen. Wow! Di, få se formen. Nej, bro, inte du. Ta bort kameran. Adam, visa formen. Aldrig du. Oh, vi väntar fortfarande på mat. Men det kommer folk, eller? Det gör det, va? Jag ska lägga upp på mina följare sen, alla 400. Alex, är du redo på att ta allt av så här behandling? Är du klar med det? Okej, ta. Så jävla hundar. Perfekt. Åh, oh, wow. Hej, väldigt bra. Okej, vi kör en till. Alltså du var min dröm att åka dit. Du ser likadant ut. Nej. Du är bara, usch vad tjockt. Alex, visa vad jag. Då ska vi köra lite rygg idag. Och fokuset idag blir på bröstrygg. Och rodövningar. Så mycket mitten av bröstryggen och mycket dragövningar, nära dragövningar. Vi kommer börja första med en bred, men jag kommer köra bakom nacken. Innan vi börjar så ska vi bara säga att det här är ett samarbete med I Can and Will. Och nu, under Black Friday-helgen, så är det jättebra rabatter på icanandwill.se. Och ni får en extra rabattkod av mig som ger er ytterligare 10% rabatt på rabatt. Så det blir rabatt på rabatt med koden AK10. Ja, har ni AK10. Så det var det. Gå in och handla. Men nu ska vi köra igång med träningen. Och vi börjar värma upp och så börjar vi lägga på lite vikt. Och sen har vi den här också. Jag trycker ut rumpan lite efter träningen. Jag ska köra ben imorgon, så jag måste läka kroppen lite. Ta hand om kroppen. Man
drar latsen bakom. Då tar den med på bröstryggen. Trapsens nedre delar. Och just den här breda latsen, den kör jag faktiskt två gånger i veckan. En gång framför och en gång bakom. Hur kör ni det här med handtaget? Handtaget här gör att jag får ut latsen och skulderbladen mycket mer. Jävligt skönt. Och jag har lärt mig att köra med remma på den här också. Det är ganska svårt att sätta fast remmarna annars. Då går vi över på stående hantelråd. Och då kör jag med två hantlar. Jag gillar inte att köra så mycket med en hantel. Fastän det tar jävligt mycket bättre kontakt. Så gillar jag att köra stående med två hantlar. Även om inte jag gillar den med en hantel så kör jag den i perioder. Men jag älskar att köra den här dubbel. För då känner jag kontakten i båda samtidigt. Och det här nypet båda. Så stående rodd. Viktigt i den här övningen är att ni inte drar upp axlarna. Att ni drar axlarna neråt bakåt ihop med skulderbladen. Skillnaden mellan den här rodden och den stående rodden som jag kör. Så är den stående rodden tar lite mer på övre delen av bröstryggen. Och den här tar lite mer på mitten och latsens nedre delar i rodden. För jag är lite rakare här när jag drar in än att jag är lite mer stående när jag drar upp. I alla roddövningar så är det viktigt att tänka på själva armbågsdraget. Att ni drar armbågarna långt bak. Det är där nypet sitter. Dra armbågarna långt bak. Så kommer du känna kontakten. Sista sättet. Nu är jag klar med den här. Och det försöka tänka på att när jag kör den här är att jag inte kastar upp vikten. Eller egentligen alla övningar gör jag så. Att man inte känner att man kastar upp övningen utan man drar med muskeln och har kontakt genom hela rörelsen. Så att det inte är explosiv rörelse. Inte i de här, inte när ni ska bygga volym. Då ska ni ha kontakt hela vägen. Sen får man fuska i det. Man får fuska inom ramarna för vad som är okej. Sen kan man fuska utanför ramarna. Och då är det kört. Det är bara lägga ner. Pull. Och jag avslutar rörelsen. Fel så här. Jag kör shrug pull och så avslutar jag rörelsen med vanliga shrugs. Så shrug pullen är skitjobbiga. Men jag måste köra den här. Så nu vinklarna för mig har varit raka drag bakom nacken. Bröstryggens nere del av latsen såklart. Det har varit lite halvstående drag för bröstryggen och latsen. Och så har det varit sittande drag, ganska rakt framifrån för latsen, bröstryggen, nere delar. Och sen nu kör jag stående drag för övre delen, så trapsen, romberna och alla de där delarna. Det här är sista regeln. Okej, okay.
träning med rygg. Passet. Då ska vi köra lite biceps. Vi börjar med alternerande biceps-klar. Isolerande bicepsövningen är skitbra. Men jag hatar att köra maskinbiceps. Man kopplar in så jävla mycket andra muskler. Man drar vid sidan inåt och ut. Kropp i hela axeln, hela brösten kallar. Så när jag avslutar den här övningen och sen en till bicepsövning. Sen får det räcka för idag. Oh yeah. När ni kör biceps och kör med raka händer, alltså curls, eller om ni kör vridande, så försöka tänka ibland på att lägga tyngden på lillfingersidan, så vrid upp lillfingret ordentligt. Om ni kollar på biceps när jag vrider upp lillfingret, så ser ni hur nypet, hur bicepsen drar ihop sig. Så kör ni med lillfingret uppåt, då kommer ni känna alltså mycket bättre nyp i ena fästet. Sen självklart när ni kör hammer eller pronerade, då är det fokus mer på andra bicepsenan under armarna. Så självklart ni kan testa olika, men jag kör alltid när jag kör raka, jag kör alltid med lillfingret i sidan så det verkar mycket på till. Och sen när jag kör hammer så kör jag hammer och lillfingret så kör jag vi kör hammer. Jag avslutar ganska ofta med en enarmsövning. Annars brukar jag alltid köra dubbla. Den här är sista övningen nu. Och nu är vi klara med rygg och biceps. Sen måste jag, måste köra magervader idag. Och köra lite snabbt magervadpass. Oh shit, jag måste komma ner för att rida. Den väntar på mig. Och jag har sagt att jag ska vinna nu. Då har jag tränat klart för idag. Nu är jag i det här så jag hinner inte trycka ut rumpan. Jag prioriterade att köra magervader. Alltså, jag måste ta det här. Igår när vi var käkare, alltså det var så jävla gott. Men jag har varit så jävla mätt sen igår. Och min mage pallar inte av som mat. Jag klarar av en sån mat. En gång i veckan, that's it. Men nu måste jag fan äta bra i minst en vecka innan jag kan börja äta sånt igen. Alltså, jag klarar inte av det. Jag känner också att jag har inte samma energi. Jag har inte samma tryck i magen som jag... Jag har inte samma tryck i magen när jag kör magen. Jag får liksom den... Exakt, jag känner mig så där. Så det känns inte alls bra. Men älskar på mat. Fan, jävla gott. Jag fick inte nyttig mat smaka som Nutella. Nutella pizza. Fy fan vad gott det var. Typ två stycken. Nu är jag i alla fall klar med den här vloggen för den här gången. Glöm inte, I can and will koden. Den gäller bara idag, lördag, igår för er och söndag. Så
Så hela stranden nu gäller den. Så se till att gå in och handla. AK10 ger 10% rabatt på rabatt. Så in nu. På länken här nedanför. Hoppas ni gillar bloggen.